Yeah man, det här är Nocke Feita man, Vågar, Girson och han där Pete man. Check ut man, jag ska förklara hur Nocke Feita är man. Idag är vaknet man, jag släpper damen på äsen. Jag gick ut, handlet, kom hem igen. Räven ristet fortsatt kofare, fru hon hade Nocke Feita på anläggen man. Nocke Feita är för alla damen att lorista räven man. Och det är antingen som är fejta vet du men, jag rullat upp en J hin dagen, jag och en anchomi men. Och jag rökte men, och jag såg en röd ball i himmelen. Han flöj över mig tre gånger men. Och min mor hon kom på balkongen. Leo kom dig in, du har suttit på balkongen i tre dagar. Shit men, det är nog fejta. Och vet du kan mer som är nog fejta. När jag ser dera barn gå på skol, lärare. Får bra karaktärer, får det en utdanning, en framtid och överlåter rap till de som kan rappa. Yeah man, det är Nocke Feita man. Så check det ut med Nocke Feita, volym 1, uttryckt för utflip. Check det ut, ATP, artisterna tar pengarna man, det är Nocke Feita.